Så där då har vi laddat grillen igen. Det känns som att det rättar till sig med vädret här. Solen tittar fram. Tittar solen fram så är det dags att tända grillen. Och tittar inte solen fram så kan man grilla ändå, gissar jag. Det gäller bara att få fart på elden först. Och nu har jag ju fått lite fart här på elden som ni ser. Trivs ganska bra med att elda i grillskålen, koppen, vad det kan tänkas heta. Blir precis lika bra som kol, nästan. Eller ja, det blir lika bra som kol, det blir fan varmt ändå. Så att, ja, idag ska vi laga mat om en stund. Och idag tänkte jag vara lite wild and crazy, det är lördag. Vad äter man på lördag? Jo, det är oftast lite finare mat. Så gör jag inte idag. Idag tänkte jag laga köttfärssås. Så att är ni nyfikna, häng med så får ni se hur det går till. Puss och kräm!